Sveriges starkaste man är här. 2 meter lång, uppfödd på spenat och 137 kilo tung. Muskler från Kisa man inte klarar sig utan. Magnus Samuelsson. Emma, här ska jag ha det starkaste du har. Ja, stråkande. Det är inte du. Det är bara att köra. Hej Magnus. Du får låna den här. Är det lite bowlingsorder här nu? Ja, den första delen av det här, där krävs det enormt med styrka. Men nästa del, den krävde precision. Så pricka rätt. Är du beredd? Ja. Kom igen då! Jag ska kolla tiden. Tredje nyckeln nu! Kör! Ja, du ska få sönder! Just det. Jaja, oj då, vad tungt! Oj, oj, oj. Oj, kom igen nu! Du kan bara slå lite, du behöver inte slå så hårt. Oj. Kom igen till mig nu! Kom igen till! Sådär. Kom igen, Magnusen, skrattar åt dig! Utan Magnus! Magnus! Jag är imponerad, vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Lagets tredje nyckeln. Titta! De sitter och skrattar där nere nu, kan jag säga. Ja, då tar vi väl en nyckel till. Kom igen! Vad menar du, Gunnar, när du sa att det var tungt det där första momentet? Ja, det beror på vem man sätter på. Kan jag ta rätt tungt? Jag har inte så rätt mycket tungt. Mer att ge på där faktiskt. Det är inte så lätt. Det var fruktansvärt starkt. Det var det. Jag har inte mer att ge. Som... Skrattar gott, va? Ja. Alla kameramän stod och skrattade hysteriskt där. Nu tittar upp. Det kommer. Okej. Här ska ni ha det starkaste ni har. Och det är inte så mycket att segla på. Det vet vi. Visa lite hänsyn till mina medhjälpare här på porten nu. Lite grann. Är du med, Magnus? Kom igen då! Kom igen då! Ja, du vet. Sådär, jag kom igen nu. Kom igen bara! Köpa, Magnus! Kom igen då! Ja, vi tar det! Kom igen! Var det Magnus? Magnus! Bra kämpat! Hala skor du vet. Va? Ja, du hala skor. Det blöta du vet, du bara kala i början. Ja, såg det. Men du tittade aldrig på han, vilken teknik han hade. Han la han på ryggen så här. Du gjorde det dubbelt så svårt för det. Tyckte han var så liten så han var en sportslig man. Ja, det är bra, stark! Nu gäller det att ha det starkaste och tyngsta han du har. Han kommer nu. Åh jävlar, tror du har kasset? Det var så lätt som man kunde inte ha rätt på. Nu hade du en enorm turklass att han har ner, för att här krävs det nämligen någonting. Är du redo då? Har du hunnit vilat dig lite? Nu behöver du inte använda det som sitter ovanför axlarna speciellt mycket, utan här är det bara kämpa på. Mata! Det är bara mata! Ja. Kom igen då! Sjunde nyckeln nu! Och nyckeln! Nyckeln sitter där ute! Ja, det är bara att dra nu! Han sitter ner hela tiden och drar. Ja, det är bra, det är bra. Du är så bra, Magnus! Det är Magnus! Ja! Kom igen! Ja! Med benen också! Hej! Sjunde nyckeln!
Där, bra, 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 bra! Magnus, Magnus, Magnus! Nu förstår jag varför ni heter inte utan Magnus. Nu tror jag att jag ska gå och justera det här svärdet. Jag tycker att det satt lite löst. Eller om det berodde på de här släggorna kanske. Jag tror jag lägger upp och justerar lite det. Det var... Hej med er, tack för att ni kom. Ja, det var roligt när Gunnar säger, första är lite tung. Där får du ta i på det bara. Som det satt i smör. Hur lätt som helst. Är det här du är, Gunde? Ja! Vad är det som har hänt? Jo, nu sitter svärdet igen. Ja, ska jag inte göra det då? Jo, det ska jag göra, men för Magnus så satt det ju inte ett dugg. Ja, men det kan ju ha en lätt förklaring. Ja, då hade det inte fungerat. Jag glömde att slagit ner det. Han kanske är starkare än du. Kan det vara så enkelt, tror du? Vissa gåtor är enkla. Och vissa celler är enkla. Ja. Än andra, beroende på om de skickar rätt gubbe på rätt plats. Ja. Vill du höra gåtan jag har haft idag då? Okej. Vem är äldst? Gubben eller hans skägg? Vem är äldst? Gubben eller hans skägg? Jag förstår eftersom du frågar att det borde vara skäggen, men varför skulle det vara det? Jo, men skägget är äldre än han blev gubbe, om jag uttrycker så. Det vill säga, den har varit med mer än när han var gubbe. Åh! Jag tycker att jag är mossig. Ja, det är nog jag som är mossig som inte lär mig någon gång alla gåtor. Nej. Hur var laget annars då? Jo, de var jätteduktiga också. Trots att de hade bara två ledtrådar till lösenordet så grejade de lösenordet. Och fick skatten. Vem var det? Jag tror det var Emma som knäckte det. På två bara. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Verkligen huvud med sig. Ja. Trots att de var så alldeles nergäggade i alla, tror jag, skafferiets tillhörigheter från det här dopet. Jaha. Man ska inte bry sig om sitt utseende på fortet. Man ska uppnå resultat. Ja, precis. Nej, på utseende vinner man inga nycklar, vet du. Men jag lär kolla hur det här... För att nu känns det som att det sitter igen. Men det var det... Fan, det var hårt!